visa vad du pysslade för någonting? På verket? Ja. Mm. Jag gjorde de här hjärtarna. Fint. De ser lite kurbitsaktiga ut. Så jag gjorde en liten fågel. Jag tycker den är jättefin. Och grejen är att vi har ju gjort det här utav såna här tuber. Mm. Så de har ju själva tuben på baksidan, men då ska man bara spraya den med guldfärg. Jag försökte också mig på det här som du gjorde, men den var inte lika bra. Det är lite buckligt. Jag gjorde en liten stjärna. Det är jättefin. Jag gjorde ett litet ljus. Men den ser lite ut som att den skulle kunna vara en ängel. Ja, i så fall är det lite bredare klänning. Ja, men eller hur? Mm. Så det här skulle man vilja göra mer av, men då måste vi börja samla på såna här tuber. Ja, precis. Jag tyckte det var spännande hur bra det blir av att göra såna här tuber. Att när man ska köpa såna här guldpapper så är de oftast för tunna. Man behöver ha lite tjockleken som man får utav de här. Som tål att man håller på och bänder och trycker ihop. Och som inte blir knuckliga minsta lilla. Ja, precis. Jag tror att jag måste köpa mer sprayfärg. Det börjar märkas så att jag har använt mycket. Ja. Så det är det här du ska använda. Jag använder sprayfärger från Montana. Mm. De har jättefina så här metallicfärger. Så den här heter Metallic Gold bara. Stick Gold. Det är inte bronsaktiga hållet. Det är inte färgen på själva kannan, utan det är den färgen här uppe som är den färgen. Vad är det för skillnad då? Så jag gillar att blanda dem. Så man kan ha den här I botten. ja, exakt. Och så sprayar man lite lätt över det. Jag håller på och gör en girlang som jag tänker ha till en sån här fejkgrön grangirlang. Istället för som Elin har bjällror då uppträdd på band sådär och lägger på sina grangirlanger. Tänkte jag att jag skulle göra en med små paket. Jag har suttit och gjort på chokladkartonger har jag gjort de här små kartongerna utav från början. Och sen så har jag slagit in dem med lite snyggare papper. Jag har gjort 9 stycken sådana här. Mer orkar jag inte faktiskt. Nej. Jag hade fler kartonger att göra utav, men Det tog hela dagen. det gjorde ju det.
Jag hittade Tehuset Javas tejulkalender på rea typ den 3 december. Hur bra? Jag funderade på att köpa den och sen så gjorde jag inte det. Och så ångrade jag mig. Och så stod den där. Mer än halva priset billigare. Perfekt. Jag har inte riktigt tagit varje dag. Så det ligger väl lite efter. Rött julte. Det låter ju hur gott som helst. Jag satte upp alla massa rosetter igår. Och det blev 9 stycken rosetter. 8 såna här vita och en i silver. Tyckte att det blev så himla fint i granen. Och det bästa av allt är att jag bara råkade ha alla pärlor hemma. Sen så testade jag hänga en på mitt skåp också. Det var ju hur gulligt som helst också. Den här är i silver. Sen började jag ju måla också. En gran. Också en ljusstake som ska bättras på. Jag trodde att jag hade köpt en rödare färg än det här. Den här är väl lite mer chokladbrun skulle jag säga. Brun med lite röd underton. Men jag tror att det blir bra ändå. Alltså det blev väldigt mycket finare än vitt. Och sen tyckte jag att det var så komiskt att den matchade den här stjärnan som står där bakom så himla bra också. Vad tycker ni förresten om att jag har köpt en overlock? Så nu har jag 2 stycken, hallå! En symaskin och en overlock. Känns sjukt. Jag hade tänkt att sy kuddfodral idag. Men det är så att min mamma fyller år på lördag. Den 13 december på Lucia. Och jag har visserligen en födelsedagspresent till henne redan. Men grejen är den att hon har ju önskat sig ett julförkläde hur länge som helst. Och i år tänkte jag att jag äntligen ska ta tag i och sy det där förklädet och ge till henne julklapp. Grejen är bara den att hon har varit så obsessed vid julförkläden i år. Så nu har jag varit på second hand och så fort hon har sett ett fint tyg så hon bara åh, det här skulle passa fint som ett förkläde. Och det här skulle vara fint som ett förkläde. Och så såg hon den här gardinen som jag har köpt på Röda Korset i Skara. Och så tog hon upp den från golvet igår och bara alltså hade inte det här varit så fint som julförkläde? Och jag bara det är precis det jag köpte den för att jag skulle sy till dig. Så jag bara ja, och jag tänkte typ att jag skulle sy en klänning som man kan ha en skjorta under till den här. Och då började hon prata om att hon kanske skulle försöka sy ett själv. En lite enklare modell. Och jag bara nej, det skulle inte göra. Så nu tänker jag att det kanske skulle vara bra av mig att sy det här förklädet till hennes födelsedag istället för till jul. För då hinner hon också njuta av det lite i december. Ge det på julafton så kan hon ju inte använda det först nästa år liksom. Men då har jag ingen julklapp till henne så att jag får fundera lite på vad jag ska göra där. Men det här borde väl ändå räcka. Jag tror det. Jag tänkte att jag skulle sy samma modell som det här som jag sydde till mig själv för typ 4 år sedan eller någonting. Hon älskar den här. Sluta glid! Ner! Störande. Jag klippte ut alla delar. Vi har själva överdelen. Vi har 2 stycken axelband. 2 remsor som jag har vikt på mitten bara. Även överdelen är vikt på mitten för att det ska bli lite stadga. Så den här axelremmen ska liksom på här. Och den andra, of course, på andra sidan. Och sen ska det komma på en volang här på utsidan. Vilket också är en remsa som ska vikas på mitten. Och sen krusas. Någonting sånt här.
Det blir så fint! Mamma kommer bli så glad. Alltså vad kul. Mamma är här för andra dagen nu. Tror ni inte att jag fick panik nu när mamma kom och hon tar fram det här tyget som hon har köpt när vi var på second hand och säger att hon ska sy ett förkläde. Och jag bara, nej! Som tur var så lyckades jag samla mig snabbt och sa att alltså tyvärr, men jag tror inte att det där tyget räcker till att sy ett förkläde. Jag har lite olika tyger att göra projekt med. Ett sånt här lite finrutigt. Ett lite grövre. Den här härliga som jag bara har lite grann av. Men man kanske kan hitta på någonting. Och sen de som jag köpte i år då. Den här grå-rödrandiga. Nej, det här köpte jag inte i år. Det här var nog förra året också. Det här är min favvo. Så den är jag rätt säker på att jag skulle vilja göra en kudde av. Jag tycker att den ser ut som en volangkudde. Jag tycker också det. Jag vet inte varför. Så det ska det bli. Jag hoppas att den räcker i det. Vi får mäta lite. Jag håller på och flätar ihop 3 stycken snören för att jag ska göra ett snöre som jag ska fästa mina små paket på. Jag kunde inte bestämma mig. Jag ville inte ha bara juteväv. För jag tänkte att nej, det ser tråkigt ut. Och jag ville inte ha bara vitt snöre. För det blir skittråkigt. Och jag ville inte ha rött för att jag har röda paket. Så jag tänkte om jag gör så här att jag flätar ihop de 3 snörena. Kanske det blir mycket bättre. Jag trodde att jag hade styrt undan henne med snacket om att tygbyten nog är för liten. Att hon inte skulle sy ett förkläde. Men sen när hon var klar med sin paketgelang så tog hon fram det där tyget ändå och började sprätta bort den här biten med tryck som var längs kanterna. Och då fick jag lite ont i magen igen och tänkte att nej, men nu kommer hon testa ändå. För att mamma är ju väldigt lik mig. Eller jag är väldigt lik mamma i det att man anser inte att någonting är omöjligt förrän man har kommit till den punkten när det verkligen inte går. Och man ser det framför sig. Man måste alltid testa. Och då kom jag på den smarta idén att säga att åh gud, för det börjar bli sent. Vi hinner nog inte göra något mer pyssel nu. Jag tror att jag ska avrunda nu när jag har sytt den sista sömmen på min kudde. Vilket är typ 1/4 bort. Stackars mamma. Det var kanske ganska sent, alltså klockan var ju ändå 4 och det kanske kunde vara bra att sluta i tid och sådär. Men jag är ju inte den personen och inte hon heller som slutar i god tid, utan man kör ju tills man är medvetslös av hunger, trötthet, allting. Det var nog bra för både oss själva och vår egen överlevnad och för att mamma inte skulle sy det här jävla förklädet att vi slutade. Och hon har åkt nu. Så nu ska inte vi pyssla något mer fram till hennes födelsedag. Och hon är inte den som kommer sätta sig och göra det här själv. Tror jag. Så nu fattar ni varför jag var tvungen att byta till att ge den här i födelsedagspresent. För hon är ju fullkomligt galen när hon har kommit på någonting.
Men ja, jag är precis likadan där också. Är det någonting jag vill, då kommer jag fixa det med en gång. Det går inte att vänta. Nej, nej, nej. Nej, gud. Kolla! Vad cute! Ja, verkligen. Åh! Det är precis vad jag tänkte med att jag vill ha en sån kudde. Vad roligt. Det är den 13 december idag, det är Lucia, det är mammas födelsedag. Och vi ska snart åka och överraska henne och det ska ni få hänga med på och se hur hon reagerar på sitt julförkläde. Men innan dess så tänkte jag att ni skulle få se hur vissa av de här pysslarna blev. För det känns som att jag har varit lite all over the place i den här videon. Ni har redan sett de här metallgrejerna som jag och mamma gjorde på verket. De sprayade vi ju bara så att det ser jättebra ut. När de är guldiga hela vägen runt, så man kan inte fatta att det har varit en kaviartub innan. Ni har ju redan sett de här pärlrosetterna. Men sen så gjorde jag också det här julhänget. Det var ju det här röda prickiga som jag köpte second hand i år. Jag visste redan när jag köpte den att jag ville måla den i någon mer neutral basfärg. Och sen göra såna här detaljer på. Sen målade jag ju den här ljusstaken. Som också blev hur fin som helst. Den var ju vit innan. Det är egentligen en sån här traditionell röd, men så var det någon som hade målat den vit. Och då tänkte jag först att jag skulle måla tillbaka den till liksom originalröd, men så hade jag ju inte köpt en så röd färg. Men jag är jättenöjd med hur den blev. Den passade superbra här inne. Och sist men inte minst så gjorde jag ju den här supermysiga kudden. Och jag är så nöjd med den. Allt med volang är bara underbart. Sen har vi också mammas paketgelang som jag så vill göra en likadan för att den blev hur fin som helst. Så, kolla! Jag hade egentligen bara tänkt att åka iväg, men sen så kom jag på att jag har ju Lucia-krona hemma och jag kan ju ha de här elektriska ljusen i den. Jag använder inte den så mycket bara för att jag inte vill ha levande ljus på huvudet liksom. Men det behöver man ju inte ha. Jag tänkte att man kanske kunde göra en liten minilusse för mamma. Därav den vita klänningen. Vi brukade alltid lussa för henne när vi var små. Eller ja, små. Så länge som vi bodde hemma. Så hon har inte fått någon lussning sedan dess. Jag tänkte att det kanske skulle vara dags. Skänk mig en tia. Men tian var trasig och lucian var knasig. Eller hur går den? Frågan är om jag ska sjunga Natten går tunga fjät eller födelsedagssången. Natten går tunga fjät. Jag är på att börja sjunga om studentens lyckliga dag. Nej, hur går det nu? Ja må hon leva. Jag ska se. Ja må hon leva. Och sen då? Tänkte jag säga. En kortlek? Det är det ju inte. Är det inte en kortlek? Nej, vänta. Vad ska du... Vad fan? Jag vet inte vad det är. Vad är det för någonting? Får du öppna då? Oj, vad är det? Är det det jag tror? Jajamän! Men... För mig och pappa. Gud vad bra! Har du gjort det? Men Elin!
Jag så bara, det tyget skulle passa så bra som ett förkläde. Ja, det var visa åt mig. Andra hållet, kolla andra hållet. Vad fint. Gud vad fin. Jag har inte sytt på ärmarna för jag ville veta att det satt perfekt på dig. Gud vad fin. Kolla! Åh! Passar dig Gud vad perfekt! fin. Ja, det är ju perfekt. Gud vad fin. Elin, tack. Skurka där. Vad fint. Du är jättefin i den! Den är så fin som en klänning ju. Vadå förkläde? Det är ju löjligt att säga. Nej. Det här kan man ha på sig liksom till. Men det är så jag känner med mitt förkläde också. Att det är bara fint att ha ovanpå liksom. Ja, precis. Kan du göra en liten snurr för mig då? Fast nu vill jag ju ha en kjol. Ja, nu måste vi byta kläder. Ja. Oj, oj, oj. En gång till. Gud vad fint. Då har vi lite volang här uppe. Så har vi lite fickor. Och längst ner så har vi också en liten volang. Och så här bak så fortsätter volangen ända hit. Och här ska jag sy fast den här. För jag visste inte hur långa de behövde vara. Så det ska jag fixa lite nu när vi har provat den. Fint! Jättefin! Kul att se denna på dig i jul.